Denise. He's 3 persona, 240 kilogram. Oh, you are fee. Jättefin. Snyggt. Oj, oj, oj. Oj, vad fint organiserad. Det är sliten ändå, men jättefin. Någon konstig tillverkare, för det här kone hissmodernisering, men inte kone ursprungligt. Men jättefin ändå. Så hiss 3 personer, 240 gram, som är hiss i torkastås kone H1003. Byggd år 1953. Moderniserad år 1993. H1003, vad kan det vara? Ska det vara hissin och allt det här? Nej, jag tror inte. Konstigt tillverkare ändå. Jag har ingen aning. Kommer det någon? Jag går för tjocka till det. Så jag som olyserar 1993. Så här lampar är den ganska sned. Men jättefin med fönmönster här. Men någon har, jag tycker inte om när någon har ritat här. Någon har faktiskt fullt 08 någonting. Men den är jättefin. Och så har den sen 1953 mot sen 1993.